såklart för Ashton. För Rohoma släpper vidare. Ashton har med sig också Kemper. Klus är det. Pucken lös fortfarande. Senast vann Klus just kampen om en sån här lös puck. Då målskytt, men den här gången Jonas Enroth som till slut kan lägga näven på den. Finns i vänsterbacksläge. Här är just Halloran, amerikan, med skottet i ribban! Ah, vilket avslut från Nick Halloran, inte långt borta. Och nu, ja, de kommer liksom inte ut i pressen. De är så trötta nu, en del Örebro-spelare. Samtidigt det här läget kommer. Leo Karlsson får tag i det. Kolla på den där Karlsson, returen har. Det är mål! Och det är nyförvärvet. Nick Halloran som gör 1-0. Öberg. Ja, vad fint spelat! Det har det går den här gången. Det var det sjätte faktiskt i matchen. Från Örebrobacken. Som vill bryta mål nollan. Det är en kille som inte gör det, men som sätter sitt andra för säsongen. Pustinen. Finländaren som kom som tilltänkt skarpskytt. Men som haft en stökig säsong. Nu plockar han upp den där returen och fördubblar Örebros ledning. En holdingsutvisning och då kommer kanske läget för Leksand då, som inför den här kvällen hade 60% i powerplay om man ser till de tre senaste matcherna. Leksands jakt fortsätter. Kemper för Ashton. Roma vill ha den, får läget också, ta skottet och returen är mål! Carter Ashton jobbar in reduceringen när Leksand är på tavlan. Och till slut kom powerplay-utdelningen för de här fem. Som sagt, ett samlat Örebro-försvar. Leksand som trycker in. Det kommer också styrning. Farlig sådan. Max Verno är det som är där. Helt rätt spelare. Det ser ut nästan från rätt. Hur klarar han det? Tittade långt efter pucken. Sjölin över till Carter Kemper. Ashton framför mål. Styrningen är nära! Vilken räddning, Enroth! Det är bara sekunder kvar. En superräddning av Jonas Enroth. Hade ju mycket att skjuta på. Här kommer stället puck. I nät. Örebro kommer vinna den här matchen. Gör 3-1 till tolkassen.